Returmöte mot Kallinge och det blev torsk med 3-1. Vad säger du om matchen? Jag tycker det var ganska jämnt. Och att jag hade lite oflyt och släppte in lite enkla mål där. Men överlag så var det jävligt jämnt tycker jag. Men jag var lite otur och får inte in puckarna och sånt där. Det är en träningsmatch och vi tar dem i serien istället. Vad är det som inte riktigt stämmer just nu? Känner ni spelar så där? För stundtals spelar ni bra men sen så dippar det ibland. Det är väl... måste väl vara lite mer taggad på att göra mål, måste jag säga. Verkligen ha den här... jag vet inte hur jag ska förklara det. Typ. Jag måste få in puckarna och vara desperata framför mål och sånt där. Samtidigt ska vi backa till bort spelarna framför deras mål som gör, alltså, som gör mycket mål. Och sånt där. Men sen så är vi... det är bara, vi försöker bara jobba på så här och jobba på hårt på träningarna och försöka ha det bra och sånt där. Det kommer bli bättre. Det var en ganska konstig match. Första perioden så fick ni 3 PP i rad där och sen tog inte de domarna nästan någonting i slutet av matchen. Hur tacklar man en sån situation? Jag vet inte riktigt. Det kändes som en powerplay-träning där i början. Han släppte väl av på utvisningen efter ett tag. Det känns inte som att vi kom in riktigt i matchen och hade lite otur och sånt där. Men det kan bara bli bättre, så det är ingenting att vara orolig för. Förlusten med 3-1 borta mot Kallingen, vad säger du? Ja, tycker att vi stundtals igen spelar ganska bra. Men vi räcker det inte riktigt till runt målet. Jag tycker inte vi kom in på deras mål. Framför deras målvakt, det blev för enkel resa och sköt för lite. Vi hade många chanser att skjuta men höll i den lite för länge och så rann det ut i sanden istället. Matchinledningen var kanske inte vad man kunde förvänta sig. Det blev powerplay 3 rader. Hur anpassar man sig då? Ja, det var väl kanske vad man skulle förvänta sig. Det är ju så nu med de nya direktiven att det blir utvisning och det är likadant för båda lagen och för domaren också. Och anpassa sig, jag menar, första PP:et gjorde väl helt okej, men sen drog vi ner på tempot istället och det duger ju inte. Nu var det andra gången vi mötte dem. Fanns det någonting från den första matchen som du tycker att vi gjorde bättre i den här matchen? Ja, vi gjorde en helhetsmässigt en bättre match den här tycker jag med... vi hade ingen dipp som vi hade förra matchen mot dem. Den andra perioden var en katastrof. Sen var vi starkare runt deras mål. Skapade mer riktigt, riktigt klara målchanser första matchen tycker jag. Men det har ju också, båda lagen hade ju många spelare borta och så det var ju ganska annorlunda att spela tror jag. Nu blev det 3-1 men det kändes som att det kunde ha gått åt vilket håll som helst i den tredje perioden. Var den tredje perioden starkast idag? Ja, jag tycker andra perioden var ganska bra faktiskt. Där tyckte jag att vi skapade faktiskt en hel del bra lägen också. Men så den tycker jag kanske var den bästa. Och nu är det inte match förrän på onsdag. Hur bedriver ni dagarna fram till nästa match? Vi stänger faktiskt av träningen imorgon. Vi har tränat riktigt, riktigt mycket. Vissa har legat på 3 pass om dagen här ett bra tag. Många dagar. Och det syns ju att det är många som är trötta, framförallt huvudet. Som man oftast blir trött i först. Och därför så tar vi både ledigt lördag och söndag. För vi ska gå in i en lite annorlunda period här nästa vecka. Vi har haft en väldigt tuff period här nu i 3 veckor. Och därför så avslutar vi den här perioden med matchen. Och så rensar vi skallarna lite och kommer tillbaka på måndag med nya friska tag. Och träna lite annorlunda också.